Nej, det är inte helt säkert, utan det här är bara övning. Men det här, vi tittar tillsammans sen, när tavlan är full. Är du färdig med dina meningar? Ja. Vad sa du? Ja, det ska. Ja, det är ett bra förslag tycker jag, som du sa. Är du färdig? Ska du skriva dem på tavlan? Du vill inte det. Vill jag titta på dem då? Du, har du värv på plats två här? Har du värv på plats två? Har du värv? Den här meningen. Ja, och sen kommer... Sen vill du ha värvet här. Men första kommer...